Vill du medverka i utvecklingen av hälso- och sjukvården för att möta framtida utmaningar? Vill du lotsa medarbetare till att ta sina kreativa idéer vidare i förnyelsesprång, innovationer och forskningsprojekt? Lisa, varför satsar Region Gotland just på hälso- och sjukvården när man vill utveckla sin innovationskraft? Därför att hälso- och sjukvården möter ju så många utmaningar, nu och i framtiden. Och då tänker vi att om vi ökar förmågan där så stärker det och blir en hävstång för innovationer på hela Gotland. Och vi i projektet, vi hoppas att just du vill vara med oss. Men Gustav, varför ska man söka det här jobbet då? Jag tycker man ska söka till det här jobbet som innovationslots för att det är ett väldigt roligt jobb. Det är ett jobb där du får jobba nära akademiker, inspirerande forskare. Du får jobba nära kreativa medarbetare och chefer. Och du får jobba tillsammans med affärsutvecklare för att ta idéer till tjänster och produkter. Hoppas vi ses! Men Karin, vad gör vi här i rondellen? Det berättar vi mer om när vi ses på intervjun.